Going back.
mong không? Thank you.
I ain't get that song. Dasa. Ne, skapa sa to fa. To ne bi bilo kompli. Na, ingen da sa. To ne bi bilo kompli. Men när så far. Men mamma är med många. Kan du sabata sabanat? Vad an, alltså far. Nej. Alltså vad kan du säga när nasa då? Matar eller karam här sen här. Nå, alltså, nå, så där kan man vara. Skapas det då? Fan. Matta eller Karim hade sån här. Asma. Nej, inget där så. Fan, Anna. Nås. Men mamma är med många. Alltså, vad kan man säga när nasa då? Men mamma är med. Men nasa far. Till Dasa. Nej, vi ska bara säga så.
Mamma. Hej. Hej. Mamma. Hej. Mamma. Don't even look up, man.